Hejsan allihopa! Stugan är tillbaka här och ska analysera lite Champions League-matcher på onsdagen! Och vårt Champions League-magasin är ute som vanligt på Youtube, så kolla in det, då får ni analysen om alla matcherna. Men vilket spel ska vi snacka om idag? Vi har bombernas bomb, tänkte jag säga. Ja, ja, vi har alltså gått igenom detta väldigt, väldigt noggrant eh, ännu en gång och eh, bomben är Sevilla hemma mot Krasnodar. Eh, och det finns många faktorer som eh, talar för att Sevilla vinner den här matchen, inte bara med 1-0, utan med flera. Eh, de är mycket starka och möter ett Ah, relativt mediokert gäng och jag tror bara att Sevilla kommer att köra över detta krasnodar. Och det är inte ofta vi kliver in på tuffa minuslinjer, men nu gör vi det. Minus 1,75 på Sevilla till 1,96 på Unibet. Tuta och kör! Lycka till!